Tack så mycket. Hej och välkomna hit till den här konserten. Det har varit mycket förvirring i bland elever på skolan och även allmänheten. Ryktet på stan har varit att lite oklart vem som är ledare i det här bandet. Men jag tycker inte man behöver ha någon särskilt tydlig ledare alltid. Så på pappret är det väl jag, men jag tycker att de här har styrt minst lika mycket som jag har. Och på piano har vi Martin Åklint. Och på kontrabas Johan Tengholm. Och så har vi den bredaste av dem alla, underbarnet från Karlstad. Björn Bäckström på saxofon. Vi kommer bara spela låtar som är skrivna av Jerome Kern, en gammal, väldigt gammal kompositör som har skrivit låtar för musikaler och liknande. Han gillade verkligen inte jazz, har jag fått höra, utan tyckte att det var ganska hemskt när folk började spela hans musik som jazz. Så det ska han ju bara ha, tänker jag. Jag hoppas att han mår dåligt i graven nu. Vi ska även fortsätta med en låt som heter Why Do I Love You? Thank you.
tack så jättemycket. Björn Bäckström är på saxofon. Vi ska gå vidare nu med en jättefin ballad som heter The Folks Who Live on the Hill. Så fort Björn har tagit ut ett papper från saxofonen. Ja, vi kör. Thank you.
Tack så jättemycket. Alltså, vi kör en vår sista låt lite snabbt så här. Som heter She Didn't Say Yes. Och ni har hört Martin Åklint, Johan Tengholm, Björn Bäckström och Jakob Bylund. Tack så mycket för att ni kom.